Kom igen, Stefan! Härligt, Stefan! Snyggt! Bra tempo! Grymt jobbat! Kom igen, Stefan! Bra! Jättebra tempo! Känns det bra att fortsätta det tempo, Stefan? Annars så har du mer tid. Det är fantastiskt tempo de här killarna här. Vi har 40 kilo. Vi är alltså på bägge två. På Stefan är det strax över halva kroppsvikten. Det är inte det strax under halva kroppsvikten. Bra, du har 10 reps. Vi ser det på första minuten här, så har de kört bägge på 12 tempo. Får vi se hur de orkar de 3 andra minuterna, om de borde hålla samma tempo. Ja, Stefan. Press upp där. Härligt. Snyggt. Grymt. Härligt, grymt. Vi har 40 kilo de lyfter. Ligger bra till, stressa inte. Snart upp i 2 minuter. Det var fortfarande för mycket, mycket bra tempo. Kom igen, grabbar! Härligt, Stefan! Stefan väger då under 72 kilo. 10, 1, 2 minuten. Det är bra, fortsätt hålla det tempo nu, Stefan. Det är otroligt högt tempo de har klarat de första minuterna. Bra där! Bra, Stefan, kom igen! Det är som 2 maskiner de här gåsarna. Det ser stark ut! Mycket bra! Inga problem där, kör på! Det här tempot känns det som att ryssarna kommer svårt att klara av svenska krafter. Yeah! Bra, Stefan! En och en halv minut kvar. Publik, ge dem press i sista minuten. Härligt. Bra, Stefan. Fortsätt att heja på dem. Det är en minut lite tryck. Som man kan klara av upp och upp och upp eller 40 minut. Fantastiskt bästa hopp. Snyggt. Tack, vad säger jag?